du som ser så bra ut, du ska väl inte stå här. Så du menar, om jag hade sett för jävlig ut, varit ful, så hade det varit helt okej för mig att vara hemlös då, menar. Det är inte så det är. Många får väl för sig det att hemlös idag, du sitter på en parkbänk, du super, du pissar på dig och skiter och det. Det är inte så idag, alltså det byggs lite lägenheter. Du har även idag så har du människor som har bra utbildning som går utan bostad. Jag hade en bostadsrätt och fick sparken från ett jobb. Och då sålde de hela bostadsrätten. Då blev jag av med mitt barn, blev av med min fästmö och rätt upp på gatan. Det blev för mycket helt enkelt.